Hei og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson. Snart jul. Og i samband med det så kommer jag ta ett par tre ukers ferie från podcasten, så detta blir den sista episoden som kommer ut nu för jul. Och så kommer jag att köra igång igen rätt över nyåret. Om dere hører noen rare lyder i bakgrunnen her, så er det min kjære hustru som driver og maler et skap. Så ja, jeg har bedt henne om å være stille, vi får se hvordan det går. Anyways, uka som har gått, er jo som sagt i ny jobb. Kjempegøy, utfordrende, dagene bare flyr og går det. Trives utrolig godt. Jag har fått trent. Jag har tränat bra denna vecka faktiskt. Haft skickligt bra ökter och är självklart på Gladiatorgym i Holmestrand. Tack till Fredrik. Trives otroligt bra där. Både jag och frun tränar ändå. Vi hoppar rätt in i det och får ju ukes giveaway av en äske med Big 100 bar från proteinfabriken. Det blev Geir som stack av med den. Pappabyggaren heter han på Instagram. Du har också blivit kontaktad på melding. Och nu som avslutning på året så kör vi en dubbel giveaway. Så denna gången så ger jag bort två stycken SG med bars. Och då alltså det blir två vinnare, inte två SG till en person. Så om du har lust på en sån SG nå för jul, så går du på Spotify eller Apple Podcast och så delar du denna episoden i storyn din på Instagram. Så taggar du proteinfabriken_no, du taggar iform_no och så taggar du mig Andreas_iform.no ja. Yes. Dagens gäst är en fröken som debuterade nu på NM. Hon gjorde en knalldebut kan man väl säga. Hon vann två av klasserna hon var med. Hon vann väl master och senior om jag husker helt fel. Hon driver samman med mannen sin team Toppform och de har också driver också gym. Toppform gym som de köpte inte för så länge sedan. Ska jag ta en prat med henne och sen hur det är att debutera i en ålder av 40 år och göra det så bra som hon gjorde. Ska jag höra lite med oss som hon har tränat inför detta, spist och ja, det vanliga. Hoppas det liker episoden och enjoy. Då säger jag välkommen till Monica Foss. Tack. Du har fått kosta dig lite de sista veckorna tänker jag. Det har jag. Absolut. Du ser lite rundare ut i ansiktet nu. Ja, så nu är jag väl tillbaka till mitt normala igen. Så det är jättegott det. Ja. Få tillbaka energi och ja. Ja. Har du gått upp till det du var för du började på dieten eller? Ja, nästan har jag väl. Så pass ja. Ja, men det är bra. Jag är cirka 9 kilo över ungefär. Ja, men det är som passar. Det är min trivselsvikt. Ja. För vi går vidare så kan väl du bara ta en kort presentation av dig själv, vem du är och vad du driver med. Ja, jag heter Monica Foss. Jag har debuterat i Body Fitness nu i NM. Sitter också i styret som vicepresident. Har gjort nu i ett år. Så det här var min första gång att stille och det var kjempespennende. Jag har också varit coach i team Toppform i många år. På tal om det och stille, du jag vet du har fortalt mig tidigare att du var inte så komfortabel med Wens vara på stranden i en bikini och liksom från det och gå till att faktiskt stå på en scen var fortell om det.
Ja, det, jeg kunne säga først at jeg var mer komfortabel med å stå på scene i bikini enn på stranden fortsatt. Så det var faktisk ikke så ille som jeg, skulle, som jeg trodde. Det gikk faktisk kjempebra. Så det var bare litt sånn fælt de første sekunderne når du gikk på scenen. Sen så var det bare kjempemorsomt. Så, men det vel en sak som jeg har tenkt jeg skal utmane meg selv. At det her er noe jeg aldri har gjort förut og tänkte att det här ska jag få till. Mm. Hur länge har du egentligen tränat med vikter? Sån seriöst om man säger. Seriöst, som väldigt målinriktat så är det 5 år som väldigt specifikt mot både fitness. Mm. Men annars så har jag ju tränat sen jag var 16. Mm. Där. Men de sista 5 åren då hade du som mål hela vägen om att stilla eller? Ja. Det var det. Ja. Så det var det ju en plan bak det. Förut så har det varit en träning och jag känner tränat ju väldigt mycket för ihop när vi innan vi fick barn. Mm. Så det var ju mycket styrketräning för också, men nu var det mer målinriktat och en tanke bak allt då. Mm. Så men på de 5 åren jag har ju sett dig undervejs under dessa 5 åren då har du haft en otrolig, vad ska jag säga, förändring av kroppen då. Ja, det har varit, kroppen har varit igenom ganska mycket de sista åren också med både ja, födsel och lite vart. Sen har jag i regel spist lite dåligt förut. Men nu de sista 5 åren så har jag börjat spisa ordentligt. Och, för mat är ju A och O i den här sporten. Mm. Så det har ju haft jättemycket att se. Ja. Men är det sånt? Att du är flink varje dag året runt eller är det så att du får in det du ska ha på en måte. Självklart så slappar du av någon dagar och kosar dig lite yeah. men sån i det stora hela så är du flink hela tiden. Ja, min kropp och min mage allt det fungerar så mycket bättre. Jag får mer energi, jag får mer ut av dagen, får mer ut av träning. Så för mig så har det varit jätteviktigt och ja, jag har fått ut så mycket mer av det jag håller på med. Om när jag börjat spisa, har en plan bak spisingen och så det ser jag att jag har haft mycket att se med utveckling och Men då då för 5 år sedan när du bestämde dig satte du då att om 5 år ska jag stille eller skulle du ta det när du kände dig klar till det? Nej, det var när jag blev 40. Det var när du blev 40. Det var planen. Det var planen. Ja, okay. Det var planen. Men följde du dig klar nå? När du Nej. jag var osäker än in i det sista så jag fick ju bara höra att skärp dig. det är ingen som följer sig i form dagen för eller när man ska gå på scen. Nej. Så jag får bara sluta tänka och höra på de runt mig och Men då för du började på dieten följde du att du hade eller nu har jag nog muskelmassa nu kan jag stille liksom följde du dig klar sånt sett? Nej. Man vill alltid ha mer. Ja. Och liksom jag är perfektionist så jag ser liksom lite manko där och där och tänker bara jag kanske ska vänta och så bara nej då kommer jag aldrig på scenen. Mm. Nu har jag satt med det här målet, nu ska jag genomföra det och så får jag ta en evaluering efterpå. Vad om jag ska göra det igen eller om jag är förnöjd. Mm. Och förnöjd är det regnar om att du är? Jag är kämpeförnöjd, men jag kan bli bättre. Självklart, kan alltid bli bättre. Absolut, så jag är otroligt förnöjd. Jag kunde inte ha föreställt mig något mer. Nej. Det... Ja, för du vant senior. Ja. Och så vant du och master, ikke sant? Ja. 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 Och så var det säkert väldigt jämnt i overallen för det var jag klart inte upplevde plocken en vinnare av dig och Ailinas. Nej, det var jämnt men hon var en värdig vinnare. Hon är jätteflott. Absolut. Jätteflott. Mm. Så och vinna en overall det är som bara en bonus. Det är ingenting som jag är bara överlycklig över att jag vant mina 2 klasser. Mm. Ja, det känner jag. Mm. Hur den var selve konkurrensdieten. Har du gått på något sånt tidigare, någon sån ordentlig tuff diet liksom? Jag prövade lite sån när jag blev 30 för att då skulle jag bara pröva och komma i en bra form till jag blev 30. Mm. Men det är inte ens i närheten av det jag gjorde nu. Nu var det ju från 1 juli
så var jeg på diet, men jeg var aldri heller å ta en litt lengre diet og ha litt kontroll, så at i og med at jeg ikke visste hvor kroppen skulle respondere på en sånn diet, om jeg skulle gå, ja, hvor høyt må jeg ligge, i og med at jeg ikke har vært med om det før. Mm. Og måtte du ligge der du trodde, eller måtte du gå lavere, eller? Nej, jeg måtte ligge ganske mye høyere. Oh, ja. Så jeg lå vel på 2,5, tror jeg, som høyest. En ganske lang period. Såpass, ja. Så jeg startet vel på 1800, tror jeg, og raste det ned. Så jeg måtte jo øke hele tiden. Så det ble 2,5 i et par uker. Så tror jeg var på 2000 eller noe sånt inn på det konkurransedagen. Ja, det ikke gærent. Nei, det jeg forskjønner jo liksom at det mange som sliter når man har ligger veldig lavt. Så jeg har faktisk hatt en veldig fin... Det har ikke vært... Det var jo tufft de siste ukene, absolutt. Selvfølgelig. Men jeg har hatt en veldig fin dietperiode. Mm. Kjørte du noen cardio, eller? Jeg har blitt satt på det de siste tre ukene. Herregud, da har det ikke vært synd på deg. Nei, det har faktisk ikke det. Det var derfor jeg tenkte jeg kunne ha stilt noe til våren igjen og prøvd noe. Ja. Men jeg tenkte, for jeg har faktisk ikke haft en kjempetufft. Så, men... Nei, jeg glad at jeg slapp cardio. Det var det som var litt planen også, at jeg skulle slippe å gå så mye cardio. Ja, ja. Mm. Og sen har du også veldig deilig, for du slipper å lage maten selv, vet du? Ja. Det er fantastisk. Nei, Kenneth har laget maten min, og han har stått der ute og grillet kyllingen min i... Hver dag? Ja, Anna hver dag, når han har prøvd, man prøvd for 2 dager. Fy faen, for det er noe av det kjedeligste som er på dieten, ja. Det er den der forbannede matlagingen. Jeg kan jo ikke lage mat heller. Jeg er kjempedårlig på å lage mat. Min kylling, den blir tørr og seig og helt forferdelig. Så det er da, ja, det har vært kjempebra. Ja, du har en snill mann, meget snill mann. Ja. Det her har vært, det er både min og hans vinst om her... NM nå. Så han har vært like delaktig han. Mm. Utan han så hadde det aldri gått. Nei. Sånn humørsmessig, hvordan ble du sånn på slutten? Var du litt sånn... For jeg personlig blir veldig asosial, tiltaksløs. Man gidder liksom ikke å gjøre noe ekstra enn det man må gjøre. Og jeg vil helst ikke snakke med noen. Liksom bare kryper inn i sin egen boble. Blir du likadan, eller? Ja, under den här coronatiden så har det inte varit så mycket sociala umgänge oavsett. Så nej, men det var lite mer att jag brukte väl den energin jag kunde, som jag hade. Det var på träning och mat och göra det jag skulle på dagen och så barna. Mm. Sen blev det inte så mycket mer. På kvällarna var jag ganska trött. Ja, det känner jag. Så men humøret var faktisk veldig greit. Jeg tror Kenneth var mest overrasket, for jeg er ganske hissig når jeg blir sulten. Men jeg var faktisk, gikk faktisk veldig fint. Ja, yes. Og sånn med søvnen på slutten, klarer du å sove på natten ordentlig? Ja, jeg har sovet som et barn. Det har jeg sovet så godt. Ja, jeg har tatt noen problemer. Å, herre. Det enda var sista natten inför konkurrensen, natten till konkurrensdagen. Då var det mer nerver och sånt. Ja. Då sov jag dåligt, men annars så sov jag jättebra. Yes. Ja, då har du haft en väldigt behaglig diet utan tvivel. Ja. Så nästa blir väl inte riktigt lika behaglig säkert. Nej, det kan vara väldigt olika från gång till gång, absolut. Ja. Vad sker nu? För när jag snackade med dig under NM så sa du att du skulle mest sannolikt inte stilla mer. Inte nå, utan nu blir det en paus. Jag är ganska ärlig med mig själv och ser att jag har mycket annat som jag måste prioritera nu. Mm. Jag har 2 barn i skolålder och jag är jättenöjd i ett gym förhoppningsvis i januari nu. Så att det är mycket annat som krävs uppmärksamhet nå. Mm. Och så är det att jag ser väl på bilder och lite sånting efterpå att jag manglar lite här och där som jag har lust att försöka få lite bättre utveckling på innan jag stiller igen. Mm. Men du kommer stilla igen?
Ja, planen är GP'en 2022. Ja. Och vad följer du själv är manglarna dina eller som du har lust att förbättra till nästa gång? Det är absolut bröst, mage, baksida lår. Mm. Det är de tre viktigaste tingena. Sen kan alltid bli bättre på allt, men det är de stora tingena som jag säger att det behöver jag jobba hårt på. Mm. Och det med att ha barn och vara på en uppkörning. Jag menar, jag har nog med mig själv och Bisha och fruen på diet. Hvordan är det att ha två barn i tillägg? Det har gått faktiskt väldigt grejt. De har varit väldigt obs på att det får inte mamma spisa nu. Hon är på diet. Mm. Så de har passat på mig. De har det. Så det har gått jättefint. De har varit snille med mig. Ja, det är bra. Kjørte du några spisedagar eller har du någon sån då under själva dieten? Ja. Yeah. Var fredag hade jag en taco måltid på kvällen. Och det var liksom fram till så, tre veckor före konkurrensen tror jag. Ja. Yeah. Och det var ukas höjdpunkt det du gläder dig till hela veckan. Ja, och så var jag skuffad varje gång för jag orkade inte så mycket. Oh, ja. Så nej, det var jag tror det gjorde kanske lite enkelt också att hålla dieten hela veckan och så du visste att du fick den måltiden där och på lördag söndag så var du ju fortfarande nästan mätt så, mm. Så det hjälpte psykiskt att få den måltiden det gjorde. Mm. Den på peak weeken gjorde du någon stora förändringar där eller gjorde du något speciellt? Ja, jag karbade upp onsdag torsdag 5 kilo potatis. 5 kilo. Det var så fært. Jag glädjer mig så till att tänka, åh, nu kommer jag bli mätt. Jag bara spiste och spiste de här potatisen. Jag blev inte mätt. Nej. Det var liksom bara blir nästan mer sulten. Ja, så det var skuffande. Ja. Jag var ganska flat dagarna för så måste fylla upp lite. Mm. Är du själv som har styrt dieten in eller är det Kenneth? Nej, det är Kenneth. Ja. Jag stoler 100% på han. Jag har inte stolt på mig själv. Nej, okej. Okay. Så det är grejt att ha någon som säger för att det här ska du göra och så gör du det bara. Ja. Är det han som har sett på formen din också och justerat allt i förhåll till det eller har du haft någon annan ögon? Jag har haft Kim Torgersen har sett på mig en gång och annan var uke. Ja. Bara för att liksom så ja. Kenneth han blir lite blind på mig och sen har vi haft så fulla med andra coacherna i teamet också som har liksom ser med nya ögon då på söndagar när vi har poseringsträningar. Mm. Så att för det så han ser ju mig lika mycket som jag ser mig själv så det är lätt att bli blind. Ja. Ja, exakt. Så egentligen men allt det han har tänkt och sett det har varit riktigt så han har ju den har haft riktigt hela vägen, men grejt för han att få en bekräftan också. Mm. Just det, för du är ju coach då i teamet deras. Mm. Och jag tänker nå när du har stilt själv och gått igenom detsamma som utövarna dina gör. Mm. Det må ju ge en lite an, vad ska jag säga, förståelse för det på en måte. Ja, och det var ju lite den önskan jag haft för det, som coach har jag alltid tänkt att det måste ju vara bra att veta vad du pratar om. Mm. När de kommer och har sina problem med ting, de tänker hur de följer att för mig så är det bra, nu har jag gått igen det, att jag vet var de kommer ifrån. Mm. Att man pratar av erfarenhet och kanske inte bara det som har blivit, vad som är textbok då. Mm. Mm. Utan att man vet hur det följer så även efterpå, hur kroppen är och tankar och känslor man har efter en konkurrens och sånt också. Det är jätteviktigt. Mm. Nu när du ser tillbaka på hela uppkörningen, syns du det var, vad ska jag säga, enklare än du hade trott eller var det värre än du hade trott? För mig så var det nog enklare. Mm. I och med att kroppen spilte i lag med mig. Mm. Att den faktiskt responderade på dieten och de tilltaken vi gjorde. Så, men det är ju väldigt individuellt. En del vi vet ju ofta att det är kroppar som bara nej, vill inte det här. Mm, mm. Så att jag hade en väldigt fin diet och väldigt fin uppkörning. Mm. Just jenter tänker jag då
sånn under en oppkjøring da, når dere har perioden deres, det er jo vanlig at legger på seg litt vann og sånn der, for det kan jo tukle med huet da, kanskje, at man føler at faen, nå er jeg feit, liksom. Ja, i hvert fall når du står på vekten, eller du føler at du får med merken efter litt klær og sånne ting, når du har mye vann i kroppen, så er det, det er ikke det du ønsker på en oppkjøring, nei. Nei. Men vi vet jo dette, og vi forteller om at det er på grunn av dette, så da ofte så roer de seg og så går det greit. For det vannet, det forsvinner jo. Ja, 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 ikke sant. Ikke sant. Om vi går tilbake litt i tid, da, da for 5 år siden når du startet å trene inn for det her, hva var de største forandringene du gjorde i selve treningen? Det var vel egentlig å ha en spesifikk plan, treningsplan. Dele opp kroppen litt mer og komme i gang med litt mer trening. Før så har jeg kanskje legget på 3-4, og sen nu øker jeg til 4-5. Og sen som sagt å la en plan på hva jeg skulle trene og sånne ting. Det var vel det viktigste. Og som sagt, jeg spise ordentlig. For min kropp var jo ganske ødelagt efter graviditeten. Så jeg måtte börja bygge opp den ordentlig igjen. Så jeg måtte være veldig forsiktig i början også. Så jeg jobber jo veldig mye med kontakt over hele kroppen egentlig, for å få kontakt med de rette musklerne. Så, var det noen, så det var vel det. Var det noen muskelgrupper du følte var vanskeligere å få og respondere? Ja, rumpa. Herregud, jeg brukte mange, ja, jeg brukte mye timer på den, altså. Nei, det er jo den største muskelen vi har, og å få trent og faktisk hele rumpa, så det er virkelig, for jeg har jo veldig, mine ben er jo, musklerne i benene er jo dominante, så det er lett at de tok over når de skulle trene, så det var jo veldig sånn, trene og kjenne efter oss at du jobber med den, de rette musklerne. Vad har selve då bein- och rumpeträningen gått i? Har det varit mest basövelser eller har det varit mer såna här fjasövelser som jag kallar det? Du har inte lov att säga fjasövelser. Jag lovar att det man trenger de fjasövelserna också. Ja, ja. Det är faktiskt jätteviktigt med kontakt att man faktiskt har basövelser absolut, men att man har en kombination. Det er veldig viktig å gjøre dem her at du faktisk får kontaktøvelser og strikk og mye sånt, det gjør faktisk det for å få veldig fokus på den muskelen du skal trene. Så det har gått veldig mye i både og egentlig. Kjørte du bein en eller to ganger i uke? Jeg hadde vel bein 2-3 ganger i veckan i starten, ja. Eller sånn rump, og sen så gikk jeg vel ned til 2 då när den hade liksom kommit sig lite och jag fått bra respons på den så så måste man öka lite så var det andra ting och man måste ha fokus på. Hur kunde en sån benrumpökt se ut då? Vad slags övelser hade du då? Det är ju gått mycket hip thrust, abductor, utfall, bulgarisk utfall. Så sen är det ju mycket, det är leg extensions, benpress, hip. Ja, det har jag har squats. Jag prövar att förändra lite efter några månader för att få liksom det blir så jag inte för det är lätt att bli kedlig på träning också. Så ja, ja, exakt. Och sån hur många reps har du ligget på? Kört lättare eller kört tungt eller? Jag prövar variera lite där också. Sen är det självklart på grund av form. En del dagar när du kommer på träning så känner du att yes, det här, no. Men jag har alltid varit väldigt försiktig. Jag är inte en sån person som håller på perser eller något sånt. Det är inte det jag har lust att få ut av träning. Utan jag är lite mer försiktig för jag är livrädd för skador. Så jag har ett dåligt knä från förr. Så jag prövar att liksom, ja, träna så tungt så att jag verkligen får jobbet med den muskeln jag ska jobba med. Så det kan gå ibland väldigt tungt sånt sett på allting och så avslutar jag med lite lätt bara för att liksom få max ut. Och antal set per övelse. Det har väl legat alltid från att köra väldigt tungt så är det liksom 10-12, kör lite lättare så är det 12-20. Och det är totala set i ökten då.
Ja, så sett reps en sånn 12-15 og sett 4 cirka her. Riktig. Og resten av kroppen, sånn overkropp og sånn, har det vært en gang i uke eller flere ganger der også? Jeg veldig glad å trene skuldrer. Så det har gått i ganske mye. Jeg hater å trene armer, så det en sånn ting jeg må gjøre de dagene jeg kjenner at yes, det er kul å gå på trening. Ja, ikke sant. Skuldrer og lats, ikke minst. Når jeg fikk kontakt med lats og fikk liksom ordentlig jobbet med ryggen, da var det kjempemorsomt å trene rygg. Mm. Det, jeg hadde problemer først og fått kontakt med latsene mine. Jeg fikk den til. Så det jobber jeg hardt med. Kjører du med reimer, eller? Jag kör med reimer. Jag sliter väldigt med leder och sånt, så jag har sån krok också som jag kan häkta på när det här. Ja. Så jag måste köra med sånt för jag har väldigt dålig grepp. Okej. På tal om ryggen, där med för jag vet många egentligen kan slita med just det i då när man ska posera och dra ut ryggen. Var det något du hade problem med? Ja. Jag stod säkert i en månad eller två och försökte få jobba med lats för att få ut dem, få kontakt med dem. Så Kenneth han lurte vad jag drev med, för jag stod på badet och försökte liksom jobba in, liksom. Han bara, men det är bara att göra sån här, och så fick jag bara, nej, det är inte bara att göra sån. Så och det är ju generellt, jenter har ju lite svårare, för vi, det är inte det vi håller på med på gymmet, att försöka posera och stå och breda ut ryggen. Så det, inte, det kommer inte helt naturligt för de flesta av oss, så det måste man jobba med. Men nu är det inte något problem. Nu är det inget problem. Nej. Nu får jag det. Så. Och poseringsställning, det körde du, var det en gång i uka fram till kongressen? Ja, vi har organiserat, hade vi då en gång i veckan på söndagar. Och så har jag varit och poserat själv väldigt mycket med gjort e-walken, och för hellre jag har det poseringsrummet som vi har till gymmet. Så där har jag tillbringat många timmar. Det må vara dejligt att ha ett eget poseringsrum som du kan bruka som du vill. Det är helt topp. Och det gör väl också att kanske scenupplevelsen inte blev så färd som jag trodde, för jag följde mig ganska trygg i, jag hade övat så mycket. Ja, det såg väldigt bra ut. Och det att gå i höjhärda skor, är det något du gör till vanlig ofta, eller var det något du måste på en måte lära dig? Nej, det har jag är född med höjhärlor, tror jag. Oh, ja. Jag gick alltid höjhärlor för. Nu är det mycket sneakers då. Det är inte lätt att springa efter två barn i höjhärlor, så det fick bli sneakers efter de kom, men innan det så gick jag mycket det, så det var där har inte jag haft den största utmaningen. Nej. Ja, inte sant. Då samtidigt som du var på uppkörningen, hade du någon andra utövare som du coachat? Vi har ju inga egna coacher eller egna utövare, utan vi coachar ju alla utövarna samman. Jag prövde ju att vara med. Jag var ju med och försökte coacha samtidigt som jag silte. Men de sista veckorna så blev det lite mycket. Så då tog de andra över mer. Hur många är det i teamet nu egentligen? Sån totalt som är aktiv utöver, om man säger. Vi ligger mellan 100-120, där vi. Det är så pass, ja. Mm. Och det har avdelningar i lite runt i Norge, ikke sant? Vi har i Bergen där Olaug har sin. Och så har vi Trondheim där vi nu har fått Trine Glebo som ja. Coach. Ja, riktigt. Så det är jättespännande. Ja. Så vi ser att det är ju utöver från hela landet, och det är väldigt grejt att kunna ha baser någon annanstans än bara här i Oslo. Hur länge har teamet funnits nu egentligen? Alltså teamet har ju funnits ganska länge, men så som det är idag så är det från 2013. Men var det du och Kenneth då som på en måte startet det som är nå? Nej, var det. Ja. Eller Kenneth mest då. Men jag var ju också med. Sen så var jag borta lite, men jag tänkte när vi fick barn och lite sånting, så var jag lite mer frånvarande. Men sen när barnen blev lite äldre och sånting, så har jag varit mycket mer aktiv. Så nu är vi bägge två. Och i år har dere köpt gym? Ja, vi har det. Det har varit en dröm länge. Att kunna
ha gym sammen med team og liksom kunne slå ihop dette da. Mm. Så det var helt fantastisk. Vi har velet ta over toppform. Det er toppform gym eller toppform treningssenter som det heter da, er det vært. Det er i basen vår. Mm. Det har vært i hjertet vårt hele tiden. Mm. Så det var jo det gymmet vi ville ha. Vi har ventet tills han som eide förut när han var klar att sälja. Ja. Så planen var alltid att ta över det gymmet. Det var aldrig om att öppna något eget eller köpa något annat eller... Nej, egentligen inte. Det har varit det gymmet som vi har drömt om hela vägen. Det är det. Ja, det må vara deilig nå äntligen få det box då. Absolut, men det är ju speciella tider då. Så vi var ju färdiga med renoveringen på en torsdag och tisdagen så måste vi stänga. Så det var helt det var trist, väldigt trist, men nu hoppas vi att vi får öppna 7 januari. Mm. Men kommer det nu vet jag inte hur många medlemmar och sånt det var tidigare, men kommer det på något sätt starta med nya tillbud och lage fler något gruppteamer eller såna ting? Vi kommer ha vi har ju samma pris som det var förr och många av de medlemmarna som var förut har gått och har fortsatt att bli med. Vi kommer inte ha några gruppteamer. Men vi har ju den poseringssalen som vi kan leja ut till om man är aerobikinstruktör, danser, vad som helst så kan man ju leja rummet då. Men vi kommer inte anordna som gym då kommer inte anordna någon gruppteamer. Det gör vi inte. Nej, nej. Du är vicepresident i styret också, ikke sant? Ja. Vad gör en vicepresident egentligen? Eller vad består det värvet av? det är lite vad vi i styret vad vi sätter upp för arbetsuppgifter. Så det är egentligen vi får ju med förfrågningar och det är nu sitter jag ju på mycket med ekonomi så det går ut och ha översikten över den. Så har jag min uppgave nu inför det är jag som har haft mesta kontakter med hotellet och alla planläggningen för NM då med hur det ska med det tekniska och sånt då. Mm. Ja, det var verkligen på plats. Ja, det är väldigt grejt det och han som vi har haft han som var teknisk ansvarig Alexander. Mm. Han har ju vi haft med att göra för och han är så han visste ju vad han gick till och så det är gott att ha så när du vet att okej, de vet vad vi önskar och kan genomföra det. Ja, för det var han som det brukte då på Gardermoen Open. Mm. Mm. Ja, vi skulle ha brukt han till Oslo Grand Prix som skulle egentligen varit i våras också. Så han var ju med under hela planläggningen till det också. Ah. Så han visste ju liksom lite så han har ju så han är väldigt införstått i vad det är vi tränger och vad det går ut på. Ja. Det med att NM blir avhållt där på Leto Arena. Vad var grunden till att det blev lagt akkurat där? Vi var ju lite ute efter för att se nya venues. Och Letohallen hade ju då en väldigt bra lokal egentligen som passade oss väldigt fint. Mm. Så ligger det lite utanför, väldigt lätt tillgängligt från Gardermoen, från motorvägen. Så det var det är därför att det ligger ett hotell samman med lokalen också. Mm. Ja, jag syns det var knallfint där. Det var Och det är väl meningen att Oslo Grand Prix nå till våren också ska gå där. Ja, vi satsar på det. Det med att få på plats alla de här smittevärnreglerna och bli enig med kommunelägen och allt detta, det må ha varit ett otroligt stort styr. Det var det. Det var mycket planläggning och detaljer, så jag vet ju att många som syns kanske att det blev lite överkant med alla de här färger, kohorter och allt sånt, men det var det som måtte till för att vi skulle få genomföra det. Vi sände in en söknad eller en plan på hur vi skulle göra detta till kommunöverlägen och han hade liksom då lite tillbakamälningar om hur vi skulle göra det och så att vi fick ju först godkänt för att ha publikum. Ja, ja. Men så självklart så måste ju den stora smittautbrottet ske akkurat under den perioden i Eidsvoll. Så
det ändrade de ju reglerna då så då måste vi göra om planen men det gick ju jättefint. Ja, det gjorde det absolut. Så alla var ju jätteförnöjda. Politin var ju inom flera gånger under helgen och även en representant från kommunen var ju där och och checka så den och vi är ju peppa väldigt heldiga. Vi har inte haft någon smitte, ingen som vi har fått någon så alla tiltak och det vi har gjort i förkant det verkar som det var det lönade sig. Ja, absolut. Ja, det att stå på scenen utan publikum, hurdan upplevde du det? Var det rart? Jag har ju inte varit med publikum förstå. Heller, så jag har liksom ingenting att jämföra med. Men ja, det var ju, du hörte ju bara några få personer. Och så, men så är det, du ska ju bara fokusera på domarna egentligen. Så att det gick, det var lite rart, det var det. Att du ser att det liksom inte var några människor nästan, men det, jag tror det kanske blir något mer stämning när publikum är med, såklart. Ja. Hur många gånger har du sett videon av dig själv på scenen? Allt för många gånger tror jag. Ja, jag har studerat den i detalj. Det gör jag mig för att se liksom vad kunde jag gjort bättre, hurdan ja. Mm. Så det är någonting du tar med dig till nästa gång. Ja, alltså man måste ju se på det man har gjort det bra för självklart så gjorde man någonting bra eftersom man vant så man ska inte vara helt negativ med sig själv. Så jag är ju jätteförnöjd med allting som sett men visst man ska stilla någon till så är jag väldigt för att man ska utveckla sig. Komma med en annan packe göra någonting annorlunda så att man det inte blir helt likta. Så det är ju Men det är bodyfitness som är grenen din det Du har ikke noen sånn tanke om noe women's fysik etter hvert eller sånne ting? Nei. Jeg synes body fitness er en fantastisk grej. Altså, allihopa grenene har sin skjerm, absolutt. Men jeg tror body fitness passer min kropp og min fysik best. Og nå, som sagt, då, fokus var da bryst. Vad var det mer? Baksida lår och mage. Och mage. Vad kommer du göra annorlunda där nu? Kommer du träna dig oftare? Jag lägger väl in lite mer fokus på det. Att det blir kanske lite mer sett på de delarna. Det blir det. Så jag tänkte att jag har latt kroppen vila lite, inte haft allt för stor fokus på som nu är egentligen bara för att komma på träning och ja så sätta upp ett program nu och så se hur det går. Men sätter du upp träningen själv eller har du någon annan eller är det Kenneth som styr det? Jag prövar att ha gjort det själv hittills. Så ska jag få lite inspel från både Kim och Kenneth också på om de har några andra övningar som jag kanske inte har tänkt på. Och motivationen är på topp? Ja, det blev faktiskt efter jag bestämde mig för att vänta lite med och stille. Att jag tar 2022 istället. Att jag har en period nu som jag kan träna och ha fokus och ha energi till det. För annars hade det varit att kasta sig på en diet nästan med en gång efter jul. Eller ja, nästan för jul nu. Så det tror jag kanske har varit lite tufft nu. Jag var väldigt optimistisk i starten att jo, det här klarar jag. Men jag ser att kroppen tränger lite vila också efterpå. Den gör det. Ja. Ja, det tar en stund att få normalisera allting och liksom komma tillbaka i gamla rutiner. Ja, det gör faktiskt det. Jag tror inte man vet, känner det för man har upplevt det själv hur att både huvudet, kroppen, allt må egentligen komma sig lite på plats efterpå. Och det är viktigt att låta kroppen få den tiden. För mig så syns jag det är inte sunt att hålla en sån 2-3 kilo över senevikt året om. Eller stressa med kroppen sån. Jag syns det mat är en du måste få max ut av träning och då måste du spisa därefter också. Då efter konkurrensen begynte du att vad ska jag säga, spise ja, normalt direkt eller körde du någon sån reverse diet att du ökte kalorierna sakta? Nej, jag spiste egentligen det jag önskade de första dagarna och så blev jag lite förkjöla och lite
halvhängig och syns väldigt synd på mig själv så jag spiste väl ganska mycket gott för att säga det sånt. Och så sen så har jag spist egentligen. Jag är väldigt glad I kylling och sötpotät och sånting så jag spist liksom det kanske med lite mer sås I och sånting då. Så som jag spiste för dieten också. Mm. Men följde du en plan eller vad spiste du bara mer sånt på känn? Nej, jag har en plan som jag har I basen eller sån I grund och så kan jag spise lite annat över det egentligen bara för att få I mig nok det jag ska ha. Mm. Och så liksom, det är ingen sån ingen dietplan sån sätt då att man jag får inte avvika från den utan det är egentligen bara för att ha en bas. Är det Kenneth som lagar maten sån off season också? Ja. Fan. Jag tror han var insett jag är helt omöjlig att laga mat. Jag klarar av att laga mat till barnen för de är ganska kräsna så de vill egentligen bara ha ja, enkla mat, köttfärs och spaghetti och pölse och såna ting liksom så att det klarar jag. Men när det kommer till att tillbereda kylling och sånting där, jag kan inte det. Det blir inte god. Så det går väldigt mycket I kylling med kokosmjölk och sånting där som är Jag är väldigt glad I det. Ja, det är gott. Det är gott. Vi kan ju nämna att Kenneth är ju kock, så ja. Så att han lagar mat till och kanske det vi spiser på kvällen. Han lagar mat och så tillräckligt så vi har bägge två som matboxer dagen efterpå. Mm. Får det tränat något samman nå eller drar det en och en på träning? Det är inga kids eller någonting. På träningscentret här. Det är inte öppet än här på ISM. Ja, exakt. Så vi må träna var och en för oss. Mm. Kör du någon hjemmeträning nu eller? Eller har Nej. Du? Nej. Det är för helt ärligt. Det funkar om man måste det liksom och verkligen. Men efter våra så blev det drittlej med träning. Ja, jag såg du la ut någon videor med du stod på verandan där med strick och grejer. Jag tränade ju och det gick fint alltså, för det är liksom en bra vidlikehåll och sånting men ja, jag har inte det att liksom investera I eget hemmagym och sånting som jag var planen heller utan egentligen bara var för att vidlikehålla och se att det går men akkurat nå så följde jag att nej. Jag ser den. Jag ser den. En annan ting som jag har lust att toucha lite på det är att du har gett en av dina nyrer till Kenneth. Ja, stämmer. Det syns jag är sån wow. Det är sån otrolig vad ska jag säga fin grej då eller vad man ska kalla det. Fortell lite om det och sen det var och... alltså Kenneth han har ju ärftlig nyresjukdom som han fick av sig som gått I arv från sin mamma då. Och så fick han även kronisk nyrebetänelse när han var 16. Så han hade två nyresjukdomar. Så det gick ju väldigt fort. Så att I 2017 så hade han ju bara 1% bara nyrefunktionen sin. Och då måtte han få en ny nyre. Så då... Och du har ju större chans... Eller du har ju nyren mer längre om du får från en levande donor. Än när du får en från någon som har gått bort. Så att jag sa jag ville. Han ville helst inte att jag skulle göra det. I och med att vi hade barn när de var inte så gamla. De var bara 3 år. Mm. Så, men jag sa jag vill I alla fall pröva att gå igenom den undersökningen och se om vi... För det må ju vara kompatibel också. Du må ju gå igenom massa. Du blir så undersökt överallt liksom, det, för att vara 100% frisk. Och så må ju hans kropp inte bilda några antistoffer mot mitt blod. Då. Och vi var faktiskt 100% match. Vad är chansen så, för det? Vad är chansen? Så det är egentligen bara 25% av syskon som är så bra match som vi var. Oj! Så då var det liksom inte en tvil heller om att... Nej. Men jag måste övertala han. Jag måste gå många runder och övertala han med att jag gjorde inte detta för att jag var synd på jag ville detta. Det var någonting jag verkligen önskade. Så tror vi är det I 2017, I oktober tror jag bra, så fick han in I det av mig. Det gick faktiskt väldigt bra. Märker du nog till daglig av att du bara har en nyre nu? Nej, jag märkte det första månaden för kroppen skulle anpassa sig och ha en nyre. Men nu känner jag ingenting av det. Vad märkte du då? Jag var väldigt trött för kroppen ska ju liksom klara av och
bara bruka max 75% får du ut av när du har en nyre. Okay. Så det tar ju en sån tillvänjningstid innan kroppen är vant vid att bara ha en. Så att det var ju det väldigt mycket trött. Så att det var väl lite förrän i april tror jag som jag var kände att nu är jag nu är jag pigg igen eller så nu har jag mer eller så normalt igen. Men må du passa på noe vad du dricker och spiser eller alkohol eller sånne ting? Ja, selvfølgelig så må man ju passa på liksom som går på nyren. Som e-books för exempel, såna ting får jag inte spise. För det går ju på nyren. Riktigt. Så det är egentligen såna ting som man må vara lite obs på. Annars så kan man leva som vanligt. Mat och allt. Ja. Yes. Ja, det nej, ja, det är det är inte många som har varit igenom det. Inte många par som har gjort det tror jag. Nej, jag är jätteglad för att Kenneths kropp har tagit emot nyren då att han faktiskt inte har stött han har inte stött på haft någon bortstötning eller någonting. Så det är ju jättebra. Ja, hur länge må man vänta på att man på en måte vet att kroppen vill behålla nyren? Alltså han må äta mediciner. Han äter ju ett helt apotek varje dag. För det är mycket som ska till för att kroppen inte ska stöta bort den. Det är ju immundämpande och mycket sånt ting som det går på då för att hans kropp tänker ju automatiskt att det här är en främmande ting som någon ska stöta bort. I och med att det inte tillhör hans kropp. Så det är mycket såna ting som han går ju på och kontroller ofta för att kolla värdier och så att det inte är någon bortstötning som är på gång eller ja. Yes. Så dere må vara extra försiktiga nå i coronaperioden för han är i riskzonen då regnar med. Han är i riskzonen ja. Den. Så vi må vara försiktiga. Ja, det må ska vi väl egentligen alla vara. Ja, absolut. Man har alla någon som är lite äldre eller som är i riskzonen som man då kanske inte själv blir sjuk men som kanske någon annan som blir sjuk. Helt klart. Jul då? Ja, då blir det jul i Norge. Det blir ikke noe reise til Sverige då. Det blir här hemma på SM. Kenneths pappa kommer hit och det blir vi oss fem. Så det blir en väldigt annorlunda jul, verkligen. Plejer det att resa till din familj i Sverige eller? Ja. Vi brukar resa hem till min familj för det är inte så ofta vi får träffat dem så det är i regel sommarferien och jul som vi liksom prioriterar att åka hem till Sverige. Ja, det är samma här. Det blir sånt lite rart. Ja, det är helt märkligt, men det är vi är inte de ensa eller bara är det de enda som gör det. Den här gäller ju alla. Ja. Får bara tänka att 2020 är snart över och förhoppningsvis nytt år snart. Ja, inte sant. Nej, men så bra. Jag har väl egentligen varit igenom det jag hade tänkt att spöra dig om. Ja. Är det något du har lust att se eller gå ut med sån i förhåll till team eller gymmer? Nej, det egentligen om det är någon som har lust att börja träna i Oslo sen efter när vi får öppna gymmen så har vi ett gym på Helsfyr. Så kom in och ta en prövvikt. Så jättevälkomna. Välkomna. Och om någon har lust att stille och någon som har lust att joina teamet deras, hur går man till väga då? Då finner oss på Instagram, på Facebook, egen hemsida, teamtopform.com. Så vi finner både mig och Kenneth och alla våra coacher, Marius, Hanne. Finns allihopa på Insta och Facebook. Och. Det finns även Trine och Olaug. Herregud. Jag glömde ett namn. Jag tror det går bra. Alex. Självklart Alex. Så vi allihopa är ju tillgängliga. Så bara om det är någon som bara har lust att spöra om någonting så är det bara att sända melding. Och om man då har lust att stilla och liksom se om man passar in i teamet, hurdan går den processen till varje? Som det är nu så må vi ta en och en. Må ha en och en möten. Vi kan inte ha något uttag så som vi brukar på grund av corona. Vi måste vara försiktiga. Även väldigt mycket genom FaceTime, sådana ting då. Ja. Visst man
Så att man får finna alternativa lösningar då. Mm. Ikke sant. Så är det egentligen gå igenom vad nu är det inte allt för lång tid till GP eller GP. Så man måste ju starta ganska snart eller man bör ha startat nå. Ja. Ja, det går fort. Det går fort. Det går väldigt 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 fort. Ja. Nej men supert Monica. Mm. Tusen tack för att du hade lust att joina mig. Tusen tack för att du ville ha mig med på podden. Det var kjempestas. Så härligt. Då får du ha en riktigt god jul och gott nytt år och mycket snacka med dig för. Detsamma. Tack. Får det kosa en massa. Det ska jag göra. Får du hälsa Kenneth så gott? Det ska jag göra. Så han väl han har väl säkert stått upp nu. Oj ja. Han sover länge på morgonen. Ja, lördagar då brukar han ta och sova länge. Och du är uppe tidigare hoppar eller? Ja, barnen vaknar runt 7 så jag brukar stå upp sån runt 7:30 någon gång. Ja. Men klart. De är så pass stora som klarar sig själva nu så de går och sätter sig och slår på TV:n och så väntar de tills de står upp. Ja. Men klart han förtjänar att sova lite extra då vid sandlager mat hela uka. Han gör det så jag brukar inte masa så mycket på han. Han kommer upp när han är klar. Ja, jag ser det. Supert. Mm. Tack för idag. Tack för idag. Ha det. Ha det.